Yes. Så testfall, input, domän, korrekthet och tillförlitlighet. Så om vi börjar med att titta på ett testfall. Så det här är ju POP. Och jag tänker det är bra att ni vänjer er lite vid POP, om att ni ändå ska koda lite granna POP. Så då hade vi den här add-metoden. Och ni kan se att buggen finns där, ett minustecken istället för plustecken. Och det är själva metoden, själva delen som vi testar. Ibland så kallas den så liksom function under test eller method under test eller så vidare. Men jag tänker så här, för att förenkla det där så kallar vi alltid det som är i fokus för testning. Alltså den biten kod vi vill testa kallar vi för system under test eller SUT. System under test. Så nu är det hela vårt program, det som vi vill testa. Genom att det här är en liten funktion så har vi lättare att köra själva koden. Och vi har också lättare att få den här så att testet pekar precis på det här felet. Då har vi ett testfall och då skickar jag in, ni kan se att det skiljer sig från föregående slides med X och Y här då. Det är en programmerare som har tolkat A och B. Så det är X och Y, men input X och input Y, det får olika värden då, 3 och 2. Vi har ett förväntat värde. När vi då tittar på specifikationen för plus, så okej, så kör jag 3 plus 2 och så får jag räkna där en stund på fingrarna. Och så kommer jag fram till att men det borde bli 5. Och sen så kör jag testfallet. Så jag kör själva metoden. Och matar in inputen i metoden då, eller i min system under test. Och så får jag ett faktiskt värde tillbaka. Så actual här, det är egentligen det som är det faktiska beteendet hos den här. Sen kommer en bit till som är en if-sats. Och det är en jämförelse mellan det faktiska och det förväntade värdet. Och då har jag bara använt en if-sats här. Det är ganska så vanligt att den här if-satsen får lite mera dekoration kan man säga. Och så om de är lika med varandra så har jag skrivit it works. Och eventuellt så hade vi egentligen väl haft en else-gren. För oftast är det inte så intressant när saker och ting fungerar. Utan det är mer intressant när saker och ting går fel. Så vi borde haft en else-gren som säger it doesn't work. Där. Och i den här delen, jag tänker vi kan titta på. Så här kan det se ut i JavaScript istället då. Nu vet jag faktiskt inte riktigt exakt vilket det här är. De är ganska lika varandra. Men vi har en beskrivning av ett testfall. Och vi hämtar hem någonting. Vår system under test. Vi hämtar ut vår system under test. Det kallas för transpiled i det här fallet. Och sen så säger vi att vi skickar in en trea. Det är vår input. Och vi förväntar oss att få en fyra ut. Och vi kör koden då. Det är vår system under test. Vi exekverar den koden för att kunna köra det här. Tittar vi på ett annat testramverk i JavaScript. Eller nej, Java i det här fallet. Så okej, okay, här ska vi testa. Det här har med HTTP att göra. Så vi skickar in en tom sträng till fromString-metoden. Det är den som är, det är fromString-metoden som är vår system under test i klassen header. Vi förväntar oss att det ska kastas ett undantag ut ur det här. Ja. Ytterligare ett testfall från en unit. Vår indata i det här fallet i en unit spesas som en array. Så att vi har ett testfall där vi skickar in en nolla. Ett annat testfall där vi skickar in en etta. Och så har vi minus ett och så har vi 42. Det ser alltså lite olika ut hur saker och ting ser ut här, men vi har indata både i de här inputen som fanns här, fanns som trean där borta, fanns som tomsträngen där och finns som de här siffrorna i en array här. Sen har vi vår testmetod som kallas theory här, där det här indatat kommer in för ett visst testfall och sen så har vi, kör vi själva metoden som vi testar, vilket är square root, vi skickar in numret, vi får ut ett actual. Och sen så jämför vi actual med hjälp av de här assert-metoderna. Så
Så oavsett, det kan se lite ut, olika ut, och det kan vara lite olika namn för saker och ting, olika olika testramverk och olika språk. Men i stort sett är det samma essentiella byggstenar då. Och de byggstenarna var de här. System under test, det är alltså saken vi testar. Jag brukar ofta förkorta det till SUT. Det är alltså den programmet, eller klassen, eller metoden, eller komponenten som är under test. Och det är viktigt att berätta, liksom, ja, men det är den här lilla delen jag testar i just det här testet. För att kunna få det här accuracy, att kunna hitta vilken del av programmet så är det som vi testar, som vi kör just nu. Och det är den delen vi ska leta efter buggarna sen ifall det här testet går fel. Sen behöver vi ha specifikt explicit input. Det är alltså direkta värden på input här. Alltså vi behöver skicka in någonting. Jag skickar in en tom sträng, eller jag skickar in en trea och en fyra. Det är inte ospesat vad jag skickar in här, utan det är ett visst värde. Och sen behöver jag det förväntade utdatat. Vad är det som ska hända? Och det är ju egentligen det förväntade beteendet eller utdatat ur metoden. Om det är en metod som returnerar någonting, så kanske det är ett returvärde. Är det en metod som inte returnerar någonting, så kanske det också kan vara hur den metoden anropar andra metoder. Kan också vara ett förväntat beteende. Eller att, som vi hade i exemplet innan, att det kastar ett undantag kan också vara ett förväntat beteende. Sen har vi det faktiska beteendet. Vad är det egentligen som händer? Och det är vad vi får ifrån när vi kör koden då. Vad den returnerar, om den skickar ett exception eller inte. Faktiska beteendet kan vara att hela programmet kraschar. Faktiska beteendet kan vara någonting annat. Att ett värde sätts i en databas och sånt där. Och sedan så har vi det observerade beteendet. Och det observerande beteendet fanns också med här. Fast det kanske inte lika synligt. Det var egentligen den här. If-satsen här, i det här fallet så är det observerade beteendet är att det inte syns, it works. Eftersom vi hade på något sätt väntan lite grann. I det här fallet här uppe så kommer vi få en testrapport som säger att transpiled skulle returnerat 4 men returnerade någonting annat. I det här fallet så kanske om det är något, ett fel i from string så kastades inget malformed request exception. Så vi får ett fel i vårt testramverk som är då. Så att det observerbara grejen, testramverken då, de här automatiska enhetstestramverken, de är duktiga på att berätta för oss och skapa rapporter om saker och ting syns eller inte. För att vi ska få det här observerbara. Yes. Okej. Okay. En liten del som vi såg olika exempel på här. Vad jag kallar för ett orakel. Och oraklet här hade automatiserat. Och oraklet i det här fallet är den individ eller den mekanism som bestämmer om det faktiska beteendet är rätt eller inte. Alltså om det är lika med det förväntade beteendet. Så i fallen som vi hade här så hade vi ganska enkla saker. Tänk i det här fallet så är det där dubbellika med tecknet där. Det är ju ett nerkodat orakelbeslut. Att är de exakt lika med varandra, då är det. Då funkar koden. Och det är ju i stort sett vad vi har här uppe också i det här. Att expect ska vara 4. Det är ju egentligen en exakt jämförelse här också. Här har vi då det förväntade. Okej, det ska kastas ett undantag. Och det finns den här mekanismen i ramverket som är någonstans en if-sats som säger har det kastats ett undantag eller inte. Och i det här fallet så har vi också då, med hjälp av de här assertsen här nere. De är ju någon form av lite mera glorifierad if-sats som också genererar den här rapporten till oss. Då. Men orakeldelen tycker jag är också den delen som är så som finns i oss människor. Och därför vi faktiskt kan göra skillnad för testning. Vi kan till exempel spela ett spel och säga att det här var roligt. Vilket en dator har svårare att göra. Vi kanske med maskininlärning kommer närmare den typen av känslomässig testning eller sådär. Så oraklet kan vara duktigt, eller är egentligen att ta det där beslutet. Är det observerade beteendet samma som det förväntade beteendet? I vissa fall så är det bara ett likamedstecken. I andra fall så kanske det är en range. Okej, om beräknar vi priser eller någonting sånt där.
Så hur många öron bryr vi oss om? Ett tiondels öre, är det någonting vi bryr oss om här egentligen? Eller är 3,153 kronor samma sak som 3,152 kronor? Spelar det någon roll egentligen? Och här är vi människor duktiga på att ta liksom, beslut utifrån en kravbild om vi förstår kraven. Maskiner är väldigt duktiga på att ta definitiva beslut som vi, eller eventuellt att vi har tagit besluten åt de här maskinerna. Att okej, okay, det ska vara ett dubbel lika med det här. Det ska vara exakt lika med. Ja. Okej. Okay. Nu ska vi se här. Det här är en liten väg här nu då. Så utifrån specifikationer så kan vi skapa någon form av förväntningar. Så specifikationen bestämmer förväntat output eller förväntat beteende. Och vi som programmerare använder också specifikationen för att skriva kod. När vi gör det så är det en kreativ process. Det är inte alltid så att specifikationen är så lätt att förstå. Vi kanske misstolkar någonting. Och vi gör någon form av program, skriver vi utifrån det. När vi skriver det här eller läser specifikationen eller när vi programmerar så kanske vi blir avbrutna eller det händer någonting annat eller vi misstolkar instruktionen. Så vi gör någon form av fel helt enkelt, ett error. Detta är det som får oss att skriva fel kod eller fel initiala tillstånd då. Så vi tänker fel eller vi handlar fel eller vi missförstår någonting och detta gör att vi genererar fel i vårt program. Programmet då i sin tur producerar det här faktiska outputet och det faktiska outputet leder till ett observerat faktiskt output förhoppningsvis då. Och sen så jämför vi, är det förväntade outputet och det observerade outputet samma eller inte? Det här gör det oraklet här nere. Är de samma? Ja, okej, okay. Allt är bra. Det här ser bra ut. Är det inte det så har vi ett failure. Så. Jag skrev ett litet en labb till mina studenter och som har ett inloggningssystem. Och sen så gjorde jag ett exempellösning på den här labben. Och sen så skrev jag manuella testfall. Så vi låter människor titta på det här. Och testfallet i det här fallet var att du ska inte mata in ett användarnamn. Du ska inte mata in ett lösenord. Fanns det någonting i de här två rutorna så ska du ta bort det. Och sen ska du inte klicka i, håll mig inloggad, men du ska klicka på logga in. Så allt det där som jag berättar nu, det är ju själva inputen på testfallet. Och sen fanns det förväntat output. Och förväntat output var användarnamn saknas. Det ska stå i det här formuläret. Ungefär 60% av studenterna tyckte att testfallet var helt korrekt. 40% tyckte att det inte var korrekt då. Av olika skäl. Men det finns faktiskt en bugg här. Som inte jag visste om. Jag trodde ju min implementation var korrekt. Bara det att en av 65 studenter körde det här testfallet på en söndag. Och då är det så att i POP:s dokumentation för datum. Vilket jag använder här. Så tror jag att söndag räknas typ som dag 0. Eller söndag räknas som... Ja, söndag räknas som dag 0. Så måndag var dag 1. Vilket betyder att jag förväntade mig att söndag var dag nummer 7. För att jag ser inte veckor som att de startar på söndag. Men det gör man i vissa delar av världen. Ja. Så jag misstolkade egentligen dokumentationen. Jag tror inte jag läste den faktiskt, om jag ska vara ärlig. Vilket ledde till att namnet på veckodagen stod inte här i början. Så. Det hittades av en student. Av 65 studenter. Så 60% av de här 65 studenterna såg inte buggen alls. Och precis som vi sa innan då, så att det är inte alltid en bugg dyker upp till ytan. Men man kan ju tänka om de här 35% eller vad det nu blir, som inte hittade just den här faktiska buggen här. Vad såg de för någonting i det här?
Ja, och det var lite blandat kanske. Det var till exempel att i mitt testfall så gjorde jag ett exempel. Så här kan det se ut när man kör den här. Och nu ska vi se här. Så här såg testfallet ut. Eller så här, det här är ett av de testfallen. Och då la jag en bild längst ner på testfallet här. Och då tyckte många studenter att nej, men på min skärm så står det ju dagens datum när de körde koden. Men i bilden här så fanns det ju då den, ett datum 2015 som inte var samma. Vilket betyder att de blev, ja, men de tittade på det här och gjorde checking, det vi kallar då, så att säga, jämför output. Okej, nej, men här är ju datumet fel. Men de såg egentligen så gjorde ju så att säga studenten, som såklart gjorde så gott den kunde, misstolkade ju kravet här. Och tänkte att okej, men kravet är att det ska stå 2015, men på min så står det 2018 eller någonting sådär. Men man ska inte skylla på studenten, de gör så gott de kan. Men det finns ju alltså en tvetydighet i mitt testfall. Man kan tolka testfallet på flera olika sätt då. Nu hade jag ju skrivit today's date och sånt där, så nu blev jag lite defensiv så där, tyckte att jag hade uttryckt mig så väldigt tydligt, men kommunikation är svårt. Och det här var inte det enda testfallet som skilde sig åt mellan olika studenter, och man kan ju se de här pie charts som visar lite grann olika testfall som de här studenterna körde och hur det kunde skilja sig åt. Så validering av HTML, CSS tyckte till exempel att nu ska jag säga, tre stycken tyckte att det uppfyllde testfallet, 53 tyckte att det inte uppfyllde testfallet, och övriga 10 tyckte någonting annat då, vad det nu var jag frågade efter, minns inte riktigt det. Men de hittade någon form av bugg antagligen då. Men här var det tre stycken som tyckte att det inte uppfyllde testfallet. Och nu ska man ju så att säga, en del testare tycker det är ganska tråkigt. Köra tester. Och i det här fallet, validering av HTML CSS innebär i stort sett att du ska kopiera in den här länken i V3Cs validator. Och ska du titta om du får någonting där. Och jag misstänker, nu vet jag inte om det var så, att någon tyckte att nej, men de kanske tittade på HTML-koden istället. Och så att det här ser fint ut. Men egentligen fanns det ju saker där i HTML-koden som inte var bra. Det betyder att vi människor har väldigt lätt att göra misstag när det gäller sådana saker. Och om det finns tvetydigheter i testfallen, så återigen, vi kommer få olika resultat. Om vi har ett testfall, som vi har i alla de här fallen, som körs av flera olika testare, eller samma testare flera gånger, och testfallet skiftar i att ibland är det lyckat, ibland är det misslyckat, så kallar vi det för ett flaky test. Det vill säga, det växlar liksom mellan allt är grönt till allt är skit, till allt är grönt, till allt är skit. De här testfallen kostar väldigt mycket energi för programmerare. För att det kan ju vara så att de får in en testrapport. De kör testerna själva. Testrapporten säger en sak. De kör testet själva. De får ett annat resultat. Nej, det var inget problem. Och så kommer det vara en sån här dans. Liksom, runt det där. Vi har redan sett några olika exempel på varför detta är då. Time of day, variation of testing condition. Timing var faktiskt anledningen förresten till att det här allra första buggen som jag berättade om, som gav blue screen of death för mig i spelet där, att ibland lyckades det och ibland lyckades det inte. Det var en sån här timing issue. Så i vissa fall, typ 9 av 10 gånger, så kunde den, hade den tid att ladda in alla de här texturerna. Och i 1 fall av 10 så hade den inte tid med detta. Flaky test kan ju också bero på hårdvaran och mjukvaran som vi har. Till exempel den här malen som fastnade där. Skulle ju kunna vara ett flaky test då. Det vill säga att det händer någonting i hårdvaran där. Som är. Men det kan ju också vara att okay, för på vissa ställen då, eller vissa plattformar, så har vi en viss drivrutin som jag hade i mitt fall. Och det skulle kunna vara ett visst operativsystem så uppträder det här, men ett annat operativsystem så uppträder det inte. Man skulle kunna se hela operativsystemet som en input-variabel in till att köra testet. Vi kan också ha ordning på våra tester. Så kör man ett test för ett annat test så kanske det förändrar outputen hos det andra testet.
Till exempel så skulle vi kunna köra, om vi nu i det fallet som det var här för studenterna, så handlade det om en inloggningssystem. Om man då har registrerat en användare innan man försöker logga in med den, så går det att logga in. Har man inte registrerat en användare, så går det inte att logga in. Men vi kan också ha de här språkfel i testfallen eller tolkningar av testfallen. Och vi kan ju också ha felaktiga testfall, där det faktiskt ska vara en variation med hur outputen är, men vi har skrivit ett testfall som är alldeles för hårt drivet då. Och jag skulle säga då att det var inte fel på mina studenter. Inte allihopa i alla fall. Utan det var inte fel på mig heller, utan vi alla försökte göra så gott vi kunde. Men vi misskommunicerade kring de här testfallen. Alltså jag lyckades inte riktigt berätta för dem vad jag ville att de skulle göra egentligen. Och så fanns det ju faktiskt en bugg här också. Det var rätt imponerande av de där studenterna att hitta den buggen. Fast allt den gjorde var att köra allting på söndagen. Okej. Allt det vi hade nu. Om vi nu lyckas undvika det, så får vi återreproducerbara resultat. Som vi inte har flaketest, så får vi återreproducerbara testresultat. Och det är superbra. För kan vi återreproducera testet, så kan någon debugga och kan fixa buggen. Kan hitta liksom, okej, men det är den här raden kod, och kan liksom fixa ordning det och kan köra testet igen och se att buggen är fixad. Perfekt, precis vad vi vill ha då. Det här kallas för att vi vill ha determinism. Det vill säga att vi har kontrollerat alla saker som ändras, eller vi kan styra den här controllability på ett sätt som gör att testet varje gång går fel eller varje gång går rätt då. Ja. Och flaky test hade vi pratat om, ja. Och det handlar om kontroll, och vi vill också veta att det är ett visst input. Det handlar också om den här reproducerbarheten. Matar vi in olika input, som den här 3:an och 0:an och 3:an och 4:an, olika input för add-metoden, så kan det ju, vi få flaky test för att vi har testat på olika sätt. Vi har använt olika input, och vid vissa input så finns inte buggen. Liksom. Okej. Jag tänker där, nu vet vi ganska mycket om hur vi ska skriva tester och vad vi inte ska göra, och lite olika typer av fel som kan ske. Vi behöver några stycken definitioner till innan den här föreläsningen är slut. Om vi nu tänker att vi har den här add-metoden, så hade vi en x och en y som input, eller ett a och ett b som input. Och om vi nu tar alla möjliga kombinationer av de här, så kallar vi det för input domain. Så sättet av alla möjliga kombinationer av input blir vår input domain. Eller det kallas även för input space. Sen kan vi ha ett output space också. Vilket är liksom, okay, sättet av alla möjliga utdata, alla möjliga saker som programmet kan göra. Liksom. Och om vi går över till högra sidan av sliden här, så finns det correctness då. Och då kan vi säga så här, att program är helt korrekt. Det är alltså utan buggar. Men bara om det beter sig för varje element på inputdomänen precis som det ska. Så att skickar man in varje värde och kontrollerar varje värde på den här add-metoden, och det returnerar rätt för varje input, då vet vi att det funkar som det ska. Då är programmet korrekt. Det är tyvärr inte helt möjligt att göra detta för de flesta program. Till och med add-metoden med sina två integers som indata tar alldeles för lång tid att köra alla olika testfall. Det som kallas för exhaustive testing. Det är liksom inte möjligt att göra. Men då har vi ett program som, låt säga, tar en eller två stycken booleans. Och vi har en booleans som input. Och det är det enda inputen. Och den inte beror på något annat då. Då behöver vi bara ha två testfall för att faktiskt visa att den här funktionen funkar korrekt. Så. Sen kan vi inte skydda oss från malen som hamnar i relät fortfarande. Alltså någonting kan gå fel i någon annan del av programmet eller i vår hårdvara. Eller så, det kan vi inte skydda oss från. Det är ju därför till exempel alltså riktigt felsäkra system har väl typ tre datorer, där alla tre datorerna kör samma beräkningar.
Och minst två av de här måste överensstämma. Till exempel när vi skjuter upp raketer så är det ju så att typ partiklar från solen kan gå rakt igenom rymdfarkosten, träffa en minnescell och ändra värdet på den. Så därför har vi tre datorer och kontrollerar att alla tre datorerna överensstämmer, eller att minst två av dem gör det i alla fall. Okej, så då vet vi vad input-domänen är och så korrekthet är för någonting. Och sen har vi reliability då. Och reliability definierar vi på följande sätt då, att om vi nu tänker att vi slumpar olika värden i input-domänen, vi väljer olika värden på A och B som input till add, och sen så tittar vi på hur ofta är det vi får rätt ut ur det här programmet. Så om vi nu tänker buggen som jag hade och kämpade med Blue Screen of Death, så berättade att det hände inte alltid. När jag körde programmet 10 gånger så hände det en gång. Vilket, om det nu är det inte riktigt exakt samma sak här nu, men vilket skulle betyda att reliability på mitt program var 90%. Tyvärr räcker det inte med 90%. För det var för allvarliga buggar. Hade det nu varit så här att buggen hade varit något mycket mindre allvarligt, att en pixel var blå ibland, fast det inte störde spelet, Då hade vi kunnat skeppa det där. Då hade jag inte behövt lägga 6 månader på det där. För vi kan leva med den buggen då. Så att olika buggar kan vara olika svåra. Olika, ställa till med olika problem. Liksom. Men reliability i alla fall. Det är låt oss skicka in slumpvis in data. Och så ser vi hur ofta är det felen uppträder egentligen. Då. Yes. Som jag sa då. För correctness. Så. Ja, men det är inte så lätt helt enkelt att bevisa att ett program inte funkar. Och skulle jag försöka göra det med hjälp av testning, så kallas det för exhaustive testning. Då behöver jag alltså skicka in alla värden på A kombinerat med alla värden på B. Och är det vanliga integers som är 32-bitars integers, så går de alltså från minus 2 miljarder till plus 2 miljarder ungefär. Vilket betyder att jag får ta och gånga 2 upphöjt till 32 med 2 upphöjt till 32. Vilket är ett jättestort tal. Så vi hinner helt enkelt köra detta i rimlig tid. Detta betyder ju i stort sett att exhaustive testing kan vi bara göra ifall vi har typ boolean inputs. Det betyder också att vi skulle gärna vilja begränsa mängden input till ett program. Om vi säger till exempel att istället för att det kommer in en input A, en integer A här och en integer B. Om vi säger till exempel att om vi testar bara positiva integers A och positiva integers B. Då har ju försvunnit jättestor del av programrymden här, eller input spacet. Jag har minskat det jättestort. Ju mindre input space, desto färre testfall behöver jag ju. Okej, vad kan vi göra då om vi inte kan testa allting? Jo, vi får testa smart istället. Det kanske räcker med ett enda testfall för att hitta buggen. Och det testfallet är ju när B är större eller mindre än 0. För då plötsligt så uppträder buggen. Det finns ju bara ett testfall som är dåligt här, och det är ju när B är 0. Eller nej, så här. Det finns 4 miljarder testfall som är dåliga. Och det är vad A har för värde, oavsett vad det har för värde. Och om B är 0, då är de dåliga. Så vi gäller att välja något annat testfall än det. Och vi vill välja ut ett antal tester för just vårt program, för vår system under test, som gör att alla buggarna upptäcks. Och det där kallas för test selection problem. Så hur väljer jag ut vilka testfall som är bra? Det beror ju på liksom hur många testfall man behöver. Nu vet jag inte riktigt om vi kan köra den här. Vi provar. Jag tänker att vi behöver inte titta på hela videon, men vi skjuter upp en raket, Adriane 5. Någonstans i den här så har vi en översättning av ett värde från en sort till en annan, om jag minns det rätt, som får den här raketen att vilja tycka att det är smart att ta en 90 graders sväng mitt i uppfarten, och hela alltet sprängs. Nu ska vi se den här stacken. Faller ner saker, men jag ville se hans
hans min, den här stacken. Ja, det här på slutet. Han ser inte så glad ut längre. I fallet till höger, där det står miljarder på spel, det kanske till och med liv på spel, så behöver vi lägga ner otroligt mycket mer energi på att hitta rätt testfall. I fallet till vänster så är det ett datorspel. Jag tog det mest för att det är rätt kul att han sitter i luften på sin osynliga häst. Hästen syns inte. Det är den där pixeln jag pratar om. Det gör ingenting. Någon tyckte det där var kul. Det kanske var någon som slutade spela spelet, men ingen dog i alla fall. Så beroende på hur mycket liksom, som står på spel, så får vi guida vår test-effort. Jobbar vi i en superkritisk värld på något sätt, så okej, okay, då behöver det här kosta mycket mer pengar än om vi jobbar i en enkel värld. Men för många fall så är det ju så att jag tänker, det finns ju spel som har floppat på grund av att de var för buggiga. Och folk inte vill spela dem. Det hade vi väl ganska nyligen ett fall. Va? Som, ja, men som Cyberpunk till exempel. Ja. Så det var alldeles för buggigt, så de skulle ha testat det mycket, mycket mer innan. Men vad vi lärt oss också idag, det är att exhaustive testing var inte möjligt på Cyberpunk. De behövde testa det på jättemånga plattformar. De behöver testa det här i många olika fall. Det är många saker som kan göra att det ser bra ut på vissa plattformar kanske. Eller vissa tillfällen. Det är också jättesvårt att veta om det var fel eller inte. Eftersom de, det kanske inte var så lätt att observera felet. Om någon sitter på hästen, på en osynlig häst bakom kullen, kommer vi inte se det. Utan vi måste ju faktiskt observera det där. Och den som observerar det där måste förstå att det är en bugg. Och inte vad det är tänkt att göra. Åh, han har kastat en flygebesvärjelse eller vad det nu är. Ah, ja. Så, okej. Okay. Vi kommer ju prata mer om hur vi kan jobba med detta. Och jag tror att ni redan har lite idéer om, okej, men vi kan välja ut smarta testfall. Sådär. Jag tänker slutet av den här föreläsningen slår jag ihop här. Och den kommer handla om olika testnivåer och olika testtyper. Så olika testnivåer är till exempel enhetstestning. Så när jag skriver en enhet, när jag skriver en funktion eller en metod, så testar jag den. Vi kan skriva automatiska enhetstester med ramverk som JUnit eller XUnit eller POPUnit eller så vidare. Och det är ju vad ni ska öva er i laborationen som påbörjas den här veckan. Vi kan också göra integrationstester. Det vill säga att om jag har en klass och så vill jag att den ska fungera tillsammans med en annan klass. Eller jag har en modul och så kör jag den tillsammans med en annan modul av mitt program. Eller jag kör mitt bibliotek tillsammans med koden som använder biblioteket. Då gör jag ett så kallat integrationstest. Jag kan också köra hela systemet. Det vill säga att jag kopplar ihop alla moduler som systemet består av. Och så kör jag ett systemtest. Det är alltså olika, mycket av koden som körs. Vi hade tidigare pratat om accuracy. Så sker det ett fel i ett systemtest, så är det svårt att veta vilken del av koden som gick sönder. Så att säga, den har dålig accuracy. Men har vi enhetstest så har de bra accuracy. Så vi vill ha enhetstester för just av den anledningen. Vissa typer av buggar uppträder inte förrän vi kombinerar saker ihop tillsammans. De kan alltså vara emergenta. De finns kanske inte ens i de små delarna, utan de finns bara i hur vi sätter ihop dem. Vilket betyder att integrationstestningen också är superviktig. Vi kan ju också ha vad man kallar för betatestning. Alltså att vi släpper systemet. Vi gör en systemtestning tillsammans med folk som liknar de användarna som vi ska ha som slutanvändare. Till exempel i spelvärlden är det ganska vanligt att du får en invite för att testa någonting tidigt. Och idag har jag lärt mig från folk i spelvärlden så är det ganska så... Alltså det handlar inte så mycket om att testa där längre. Utan det handlar mer om att folk ska känna sig inbjudna. Så. Det är alltså en reklamgrej. Och vad de berättade i alla fall från det spelföretag som jag pratade med, det var att kodbasen har utvecklats så långt ifrån den som faktiskt kördes i betatestet. Så att testrapporter från betatestet var inte giltiga längre. Det gick inte att använda sig av den informationen.
Det finns någonting som kallas för acceptanstest också. Och det är om vi nu har någon kund som har beställt ett system, så låter vi den här kunden validera att de har fått sina krav uppfyllda av det här. Det skulle kunna vara ett verifikationstest också, men jag skulle säga att det är oftast validering. Har jag verkligen fått mina krav eller mina mål uppfyllda av det här systemet? Det är så ett acceptanstest. Jag accepterar den här produkten som ni har skapat åt mig genom att köra de här testerna. Och sen har vi regressionstester. Det vill säga att vi kör ett test. Och sen kanske vi gör en förändring av programmet. Och så kör vi samma test igen. Det kallas för ett regression test. Alltså vi kör samma grej igen. Och det är ju superbra om då programmet är... Nu ska vi se vad vi kallar det för. Att det är återreproducerbart. Så att vi faktiskt kan köra buggen igen. Så att om buggen finns kvar så går samma test sönder. Det är inte flaky test. Och det betyder att vi vill ha den här determinismen. Så att vi kan veta att vi faktiskt fixade en bugg ifall det händer. Och det är också anledningen till att i testdriven utveckling så skriver vi testet först och så kör vi testet så till att det misslyckas innan vi skriver en implementation. Men det kommer vi prata mycket mer om framåt här. Okej, vi hade testnivåer. Så har vi olika typer av tester också. Den första typen av test tänker jag kalla för blackbox testing. Box testing, och jag tror att ni kanske har hört talas om det tidigare. Blackbox, det är egentligen ett sätt att se på programmet. Det vill säga att jag vet inte hur programmet fungerar. Jag vet bara, testa bara programmet utifrån att jag matar in input i det och så tittar jag på hur programmet reagerar då. Jag har inte någon koll på vad som händer inuti. Och man kan väl säga att de här enhetstesterna som vi skriver är och skulle kunna vara blackbox tester. Alltså vi anropar en metod, men jag tittar inte in i metoden. Liksom. Och skriver vi tester utifrån en specifikation så berättar ofta specifikationen hur någonting ska fungera. Men hur det ska fungera från utsidan. Men hur det fungerar på insidan, alltså vilka kugghjul som finns där inne, vilka if-satser som finns där inne, det bryr vi oss inte om. Nästa del är white box testing. Och där är det så att om vi skriver... Alltså ha tillgång till informationen på insidan. Tittar vi på den funktionen som är här nu, som jag hoppas att de som har läst introduktion till mjukvarukvalitet vrider sig lite i smärtor när de ser de här nästlade if-satserna och try-catch in i en if-sats och sådär. Tittar man på den här funktionen så ser jag att vi har massa if-satser. Och det här betyder att om jag vet om att de här if-satserna finns kan jag också skriva testfall för att nå varje if-sats. Okej, jag har ett testfall för att kontrollera att den första if-satsen skedde. Ett annat testfall för att den andra if-satsen skedde. Ett tredje testfall för den här. Men eftersom det inte är L-grenar här så kanske jag också vill ha testfall som kombinerar de här. Att den har skett plus den, men inte den till exempel. Så om vi nu utgår ifrån tillgång till koden för att generera tester, då kan vi till exempel säga så här. Ja, men jag har inget testfall för den här biten kod. Så det kan vara ett nytt testfall jag bör skapa. Då testar jag whitebox. Eller det kallas även glassbox i vissa fall. När ni skriver automatiska enhetstester så kommer ni i stort sett alltid göra glassbox egentligen. Alltså ni kommer titta på en bit kod och ni kommer fundera på hur skriver jag testfall för den här biten kod. Okej, sen har vi de sista bitarna här nu och det är smoke testing och random testing. Och jag tycker att de hör ihop på något sätt lite. Så både smoke testing och random testing bygger lite på att systemet som helhet är väldigt lätt att ta reda på när det gick fel. Så till exempel så kanske det kraschar eller ger tydliga felmeddelanden. Så kör vi en kompilator till exempel. Så ger ju den kompilator fel liksom. Så om vi har och det är hyfsat lätt att detektera liksom. Okej, står det syntax error i outputen? Ja, men då är det fel någonstans om vi skickat in rätt typ av kod till kompilatorn. Så skickar vi in en massa rätt typ av kod till kompilatorn och det dyker upp någonting sånt där, så kan jag veta att det är ett felaktigt tillstånd då. Vi kan förenkla det här genom att se till att programmet faktiskt kraschar
om det hamnar i ett felaktigt tillstånd, så är vi i error state. Så om vi kontrollerar lite här och där, är vi i error state och ser till att programmet kraschar då, så fungerar de här sakerna mycket bättre. Vi kan till exempel lägga en if-sats som kontrollerar att okej, men det här värdet måste vara positivt. Och då kraschar det, alltså annars så kraschar vi hela, så kör vi exit liksom, minus ett eller någonting. Båda sakerna bygger på att vi matar in data till programmet, och båda sakerna bygger på att vi kanske vill köra ganska stora delar av programmet. Om vi börjar med smoke testing, så går det ut på att ja, men vi kör en stor del av systemet, och så tittar vi efter de här tecknarna på att det har gått fel. Till exempel, det kan vara att ja, men CPUn kör på 100%, det kanske vi inte vill. Det kan vara ett tecken på att vi har en loop som aldrig avslutas. Eller att vi spånar en massa processer som inte liksom, så. Att det där aldrig tar slut kan vara ett tecken. Det skulle kunna vara att vi inte får någon output alls. Förväntar vi oss att vårt program alltid ger output. Om vi inte får det, så är det ett tecken på att det är fel i det här. Vi kan ha de här asserts, alltså metoder i programmet som kontrollerar ifall tillståndet är rätt. Om de slår ut och säger att nu är det fel tillstånd. Och vi kan också kasta exceptions, vi kan ha felmeddelanden, vi kan skriva saker till loggen och så vidare. Så vi har ett gäng med olika tecken på att det är fel någonstans i programmet. Så smoke testing, kör igång programmet, så stor del av programmet som möjligt. Och titta efter rök. De här smoke testen går ju att göra som automatiska enhetstester också. Vi kan alltså till exempel köra, om du kodar en webbserver eller vad det nu är för någonting, så kan du köra igång webbservern och göra anrop till den. Och kraschar det då, så då går det att automatisera. Men det skulle också kunna vara manuella. Och det kanske är lite vad ni har gjort ibland när ni har kört er egen kod. Ni har skrivit en bit kod, ni har kört igång programmet, det kraschade, ni förstod att någonting var fel. Random testing är lite som smoke testing, fast vi manipulerar indatat i programmet. Så om vi slumpar vad som kommer in i programmet hela tiden, vi kör igång vårt program och så slumpar vi så att säga vilka knappar som trycks på i programmet eller vad som händer. Och sen kollar vi efter smoke då. Kollar, har det kraschat? Eller har vi fått ett felmeddelande? Eller skrevs det något i loggen när det inte skulle göra det? Så. Vi kan till exempel i en kompilator generera en massa felaktig kod som vi vet är felaktig. Buggig kod då. Jag kanske inte ska säga buggig där. Men kod som inte stämmer syntaxmässigt till exempel. Så skickar vi den till kompilatorn och ger den inte ifrån sig ett felmeddelande då. Så kan vi veta att det är fel på vår kompilator. Så random testing är per definition ganska flaky. Det vill säga, skickar jag rätt indata som inte väcker buggen, så kommer jag inte få reda på att det är. Har jag turen och slumpar fram någon indata som faktiskt väcker buggen, så får jag ju reda på. Det som är bra med random testing är till exempel att vi kan generera väldigt mycket testfall in och få reda på att det är problem med buggen. Båda de här två teknikerna, smoke testing och random testing, har ganska dålig accuracy. Alltså vi vet inte var buggen finns. Yes. Slutligen då. Tittar vi på kurshemsidan. Så vecka 1. Kommer jag ju lägga upp den här föreläsningen. Den här ligger ju från 2020 och 2019. Det finns även en inspelning från förra året. Där jag pratade lite om testdriven utveckling. Ni kommer att få lite tutoring enligt schemat. Och det finns även en film om testdriven utveckling. Ni ska lyssna på Max Beppe Karlsson och mig som pratade om. Han gick ut för några år sedan. Pratade lite om sina erfarenheter kring det och testning, vad det betyder för honom. Och sen så finns det ingen deadline den här veckan. Men nästa vecka så är det assignment 1, del 1 som är. Så den är min prio på att få ut den. Så ni ska följa med i Slack om de grejerna. Så ni bara tittar på de här andra resurserna. Och så följer ni med i Slack. Och när ni får tillgång till laboration 1, del 1. Så vill jag att ni påbörjar den ganska snart. Då för att hinna med den. Och om det blir något fel där. Eller det är något ni inte förstår där. Så har vi tid att fixa det innan deadline. Yes, då tänker jag
avsluta inspelningen och så tar vi lite frågor.